Det är Peptonic Medical den tittade jag på senast precis innan jul. Jag har ju nämnt tidigare att vi har ett superintressant, extremt lågvolaläge, utdraget sådant. Det är ju intressant. Strax innan jul, den 20 september, så sa jag att vi hade fått ett misslyckat utbrott, försök till utbrott från de här nivåerna, misslyckas också, och vi har ett allt mer negativt utseende, så jag satt en tvåa, och dessutom så hade vi fått ett dödskors precis. Jag sa att skulle den här nivån också punkteras här nere kring 45 öre eller väl, så är det stor risk för ytterligare tilltagande celltryck, men nu höll den nivån, visade sig, och testades av dagen efter förra gången vi tittade på den. Och sen har vi sett någonting som är lite mer positivt. Vi har nämligen sett att tidigare svansar och eventuella pivottoppar har tagits ut och följts av nya högre lägsta, ett utseende som jag gillar. Och det utseendet gör att jag höjer den från en 2 till en 3. Jag är fortfarande neutral. Det jag inte vill se nu, det är att 57-öresnivån här borta, att den punkteras. Punkteras den, så tror jag att vi kan bereda oss på ett tilltagande celltryck igen. Men så länge de här nivåerna och de korta medelvärdena här suger upp celltrycket, så är det goda förutsättningar för att vi har sett en låg punkt mejslas ut. Men jag höjer den inte mer än till en 3, så jag är neutral. Men det kan även här var en intressant utveckling på gång.